för hans trofasthet. Barmhärtig och nådig, sent Fredrik, vår kärlek är vår Gud. Är vår Gud. Jo, Herren min själ, och glöm mig vad gott han har gjort. Lova Herren min själ och glöm mig vad gott han har gjort. Låt oss nu tillsammans prisa Herren för hans trofasthet. Barmhärtig och nådig, sent Fredrik, vår kärlek är vår Gud. Är vår Gud. Vi lovar dig. Kommer lite grann till det vi har pratat om tidigare. Att söka Gud, att böja sig inför honom, ett liv i tillbedjan. Och vi har pratat om vem Gud är, att han är helig. Vi har pratat om varför vi ska tillbe. Och idag så kommer jag prata om kreativitet. För Gud är ju en kreativ Gud. Han är en skapande Gud. Han har ju skapat universum. Du kan bara gå ut i naturen och så tittar du ner i en blomma. Och så tänker du, wow, kolla vilken finess det finns. Eller åker du till Norge och kollar på de höga bergen och fjordarna. Eller någon annanstans i världen. Alltså, bara du tittar ut i världen så ser du ju han skapar hand. Och hur vackert det är för vår skull. Om han har skapat dig. Det säger en hel del om kreativiteten. Titta er runt omkring. Det finns ingen som ser likadan ut som den andra. En del är långa, en del är korta. En del är vita. En del, ja, och så vidare. Men vi ser hur det är. Alltså, Gud är en kreativ Gud. Allt ifrån stora planeter till små partiklar, till celler, DNA, natur, blommor, Bibeln. Men om det nu är så att vi läser i första Mosebok, så står det ju att han skapade människan till sin avbild. Då borde ju rent så kreativiteten även finnas i oss som människor, eller hur? Och det vet vi ju att det finns. Ni har något att sitta på idag. Det är någon som har varit kreativ och kommit på en bra stol som håller. Och så vidare. Och jag tänker att Gud han skapade ur intet, men vi skapar ju med det som finns här på jorden. Och jag har en längtan av att få se mer av skaparglädje, se mer av kreativitet. Både i gudstjänster, men också överhuvudtaget. Vi ser ofta kreativiteten i familjegudstjänster. Barnsångerna, de drar igång oss lite grann. Jag kan ju säga att i och med att vi bestämde att vi skulle ha en familjegudstjänst nu om 2 veckor,
drog igång min hjärna för fullt vid 4-tiden i morse. Det var omöjligt att somna om. Då satte kreativiteten igång. Liksom, det här ska vi göra. Och det här. Och, ja. Tyvärr sov jag lite dåligt. Det var svårt att lägga bort det. Men det kreativa finns hos oss alla. Mer eller mindre och på olika sätt. Men det finns där. Därför att Gud har skapat oss sådana. Och i familjegudstjänster som sagt, vad brukar vi se mer av sång och dans och rörelse och drama och olika kreativa bönestationer och sådär. Men jag tror att det kan finnas, behövas kreativitet i alla andra gudstjänster också. Och när vi tänker kreativitet tänker många av oss, ja, det är en konstnär som står och målar eller någonting sånt där. Eller möjligtvis en musiker som har skrivit någonting. Men det är ju så många fler delar i det. Det kan ju vara en som älskar att inreda. Det kan vara någon som bakar och vill göra fina bakverk. Någon som stickar eller målar, skulpterar, skriver sånger, hittar på danser och rörelser. Använder flaggor, tamburiner. Det kan vara olika sätt att tillbe Gud på. Författare. Fotografering. Regissör, ljud, ljus, snickeri, olika företag av olika slag. Allt det här är ju någonting av det kreativa som Gud har lagt ner i människan. Eller hur? Och står det något i Bibeln om att vara kreativ mer än då att Gud skapade? Ja, det gör det. Gud han skapade genom att tala. Vi kan också skapa genom våra ord. Vi kan skapa en speciell atmosfär genom hur vi säger saker. Vi kan skapa, när vi skapar någonting genom orden, alltså säger någonting och sådär, så kan det uppfattas olika. Men det kan skapas olika saker i våra ord när vi uttrycker. Om man tittar i Gamla testamentet, i Edens lustgård, så fanns det med från början. De fick vara med och sköta en trädgård. Ni som har trädgård, ni vet att den växer. Det behöver ansas, det behöver göra saker. Jag vet inte hur det funkar i Edens lustgård, men jag tänkte att de var ju där för att ta hand om den. Så att de gav namn åt allt det levande. När folket var i Egypten, då var slavar i Egypten och de skulle befrias ur Egypten, så gick de ju ut för att hålla gudstjänst åt Gud. Och där fick de ju veta hur de skulle fira, hur tabernaklet som då var typ deras tempel då, som gick att flytta på, var som ett tält. Hur det skulle se ut, hur överste prästens kläder skulle se ut och så vidare. Och då står det, därför ber Gud Mose att samla alla konstbegåvade män som var fyllda med vishetens ande. Till exempel i andra Mosebok 35 och 30 så står det, Mose sa till Israels barn, se Herren har kallat Besalel, son till Uri, son till Hur av Judas stam. Och han har fyllt honom med Guds ande, med vishet, förstånd och kunskap, med skicklighet i alla slags hantverk, så att han kan tänka ut konstfulla arbeten och utföra dem i guld, silver och koppar, slipa stenar för infattning och snida i trä och utföra alla slags konstfulla arbeten. Åt honom och åt Oholiab, Ahisamaks son av Dans stam, har han också gett förmågan att undervisa andra. Han har fyllt deras hjärtan med vishet att utföra alla slags snideriarbeten och konstvävnader och brokiga vävnader av mörkblått, purpurrött och karmosinrött garn samt fint lingarn och andra vävnader. Att utföra alla slags arbeten och tänka ut konstfulla verk. Där räknades upp massor med saker de kunde göra. Det var inte så många personer, men de var väldigt duktiga på någonting där. Men allt detta var till Guds tabernakel. Och det förstår att det är Guds ande som har gett dem det. På Gamla testamentets tid så kom ju Guds ande över vissa människor, profeter och vissa så. Ni vet ju att i med pingstdagen och Nya testamentet så räcker det att du har tagit emot Jesus och har tagit emot den helige ande. Så har du det. Med andra ord, du är kreativ.
Även det talade och skrivna ordet får konstnärliga uttryck. Vi kan läsa Saltaren. Jag vet inte hur många som har läst den, men den är ju väldigt olika. Jobs bok är väldigt poetisk på vissa ställen. Och profetiska böckerna. Profeterna använder ju väldigt mycket bildspråk ibland. Och liksom, ja, kunde riva sönder kläder. Eller de kunde, ja, det var en hel del jag läste som jag inte tar upp idag. Som man liksom bara, oj, där tur jag inte är profet på Gamla testamentet. Men det var ändå ett kreativt sätt att visa på någonting. Sång och musiken finns ju med, det vet vi. Och den uttrycks i bön och tillbedjan. Och i Saltaren så beskrivs ju faktiskt också olika saker. Till exempel sång och musik och dans. Redan i första Mosebok 4:21 så nämns det en person, Juval, som blev stamfader för alla de som hanterar harpa och pipa. Jag misstänker att pipa var någon sorts man spelar på. Inte något man rökte med andra ord. Han var stamfader till alla som hanterar harpa och pipa. Han var alltså musicerandets uppfinnare. Och förhållandet till Gud, det handlade om att man använde det i förhållande till Gud. Man använde det i gudstjänster, man använde det i glädje och så vidare. Det fanns med i templet när de väl hade byggt det. Sammanlagt 4000 personer var avdelade för uppgiften att ta hand om, ackompanjera och sjunga Guds lov. Och det nämns ungefär 20 olika musikinstrument i Gamla testamentet. Det är kreativt. Och det vet vi ju, ni som har, en hel del av er som har varit med och spela i brass. Det finns olika sorter. Och så finns det då vissa blås som man inte får räkna in i bläckblås och sådär. Som inte ska vara med där. Och så finns det alla dessa olika sorters stränginstrument. Och, ja, ni vet. Vilken kreativitet att någon faktiskt har kommit på de här sakerna. Trummorna, ja. Sitta. Du vill att jag ska nämna flygen, eller? Instrumental musik användes. Vi kan läsa om David när han fick komma inför Saul och spela instrumental musik för att lugna Saul och för att den onde anden skulle lämna honom. Någonting som stämmer in på frälsningsarmén historiskt och som man kan se faktiskt kommer in i med, det är andra Mosebok 15 och 20. De har precis gått igenom Röda havet och blivit räddade. Och så står det, och profetissan Miriam, Arons syster, tog en tamburin i handen och alla kvinnorna följde henne med tamburiner och dansade. Miriam sjöng för dem, lovsjung Herren, högt är han upphöjd. Häst och ryttare störtar han i havet. Där har du tamburinerna och dansen, glädjen, tacksamheten till Gud för vad han hade, att han hade räddat dem. När Herrens ark kom in i Davids stad så såg, har vi hoppat fram till kung David lite. Den hade varit på annat ställe och nu skulle den in i Davids stad. Då såg Mikael, Sauls dotter, ut genom fönstret. Och när hon såg kung David hoppa och dansa inför Herrens ansikte föraktade hon honom i sitt hjärta. När de hade fört in Herrens ark och ställt den på sin plats mitt i det tält som David hade slagit upp åt den offrade David brännoffer och gemenskapsoffer inför Herrens ansikte. Sen hoppar jag fram. När David återvände hem för att välsigna sitt husfolk gick Mikael, Sauls dotter, ut mot honom och sa: hur härligt har inte Israels kung visat sig idag när han blottat sig inför ögonen på sina tjänares tjänstekvinnor så som lössläppt folk gör. Då sa David till Mikael: det var inför Herren, han som har utvalt mig framför din far och hela hans hus och som har insatt mig till först över Herrens folk Israel. Inför Herren dansade jag och gladde mig. Det talas om dans inför Herren, glädje.
Och ni som känner mig, ja, ni ser ju för det första, jag brukar inte kunna stå helt still. Efter att ha jobbat 12 år som lärare i lågstadiet, då kan jag säga att jag var nog ännu vildare då. Men då, man behöver använda sin kropp för att få med alla barn. Jag tror att det är lite liknande med vuxna ibland faktiskt. Att det är lättare om man är... Och jag kan inte säga att jag kan dansa. Men ibland när vi ber och när vi lovsjunger så känner jag bara att ja, men det är mer, jag vill inte bara stå här still. Jag vill röra mig. Jag vill, alltså, och det är inte, då är det inte så att jag kan en massa danssteg och jag kan inte någon let's dance-grej eller något sånt där. Det är inte det. Men det finns ibland att man bara känner det är någonting mer som vill ut och liksom kroppen behöver få användas. Det är mitt... Nya testamentet ser vi kanske inte riktigt lika mycket, men templerna i gamla testamentet och allt det här var ju väldigt smyckat. Och de var ju hemvist för Gud. Det var ju i det allra heligaste Gud mötte. Men i Nya testamentet så är det församlingen som beskrivs som ett tempel för den helige ande. Med andra ord, all den där kreativiteten som skedde i templet, det ska ske i församlingen. Anden formar oss till Kristuslikhet och gör oss till kreativa människor som visar på Guds härlighet. Vi vet inte egentligen hur de första gudstjänsterna för de kristna egentligen funkade. Troligtvis var det en hel del likt med det judiska. För att det var judar som hade tagit emot Jesus. Och sen så blev det väl mer och mer annorlunda. Men sången fanns med, och om man tittar på judiska judar idag så ser man att fortfarande dansen finns med i fester och att man glädjer sig inför Gud och man kan dansa runt i synagogan och så vidare. Så jag tror att det faktiskt fanns med även i den första kristna församlingen. Kanske inte sen lika mycket högljutt sen när det blev förföljelse kanske, men... Men det finns ju också mycket mer. Vi pratar om sång och dans. Men konsten då? Konsten ser man faktiskt mycket mer i de traditionella kyrkorna. Om man tänker ortodoxa, katolska. Där kan du ju se mycket mer av de här konsten på väggar, i tak. Svenska kyrkor, en del gamla svenska kyrkor. Kan du också se de här. Och mycket av det här visar ju på bibelberättelser. Det är ju för att människor ska få ett annat sätt att se och inte bara lyssna och höra en predikan, utan kanske få se Gud på ett annat sätt. Frikyrkor och så har väl varit lite mer avskalade. Vi har den. Det var ju någon som kom på den en gång. Men det är faktiskt skulpturer. Vi har en skulptur som står här framme. Det är någon som någon gång har gjort en ursprunglig. Sen har de där blivit väldigt... Ja, de finns överallt nästan nu i kyrkor och sånt där. Men någon gång så var det väl någon som gjorde den ursprungligen. Det är många kreativa människor som faktiskt har lämnat kyrkorna därför att de inte får plats med sin kreativitet. Varken inom musiken eller konsten eller vad det nu är. Som dans till exempel. Som har räknats som något syndigt. Därför att vi tänker att man ser de här disco-grejerna. Man ser hur folk lever och så vidare. Men Gud har ju gett oss en kropp. Han har inte gett oss en kropp för att den bara ska sitta, inte bara ska sitta still på söndagen. Den ska röra sig så där. Sen är vi olika. Jag säger inte att alla ska upp och dansa. Men du har både dans och drama, skulptur. När vi var iväg här nu på Åstiftsgård, så under lovsången och det här, så fanns det en person som stod och skulpterade under tiden.
till lovsången, till predikan, som handlade om det som... Och det blev liksom en helt annan grej. När jag har varit på Torpkonferensen någon gång, så har det varit någon som under tiden gudstjänsten har hållit på har funnits framme och målat ett stort konstverk under tiden. För det ger... Jag tror att vi behöver ha fler av de här sakerna och våga komma fram. Nu är det inte bara just sådana saker, och allt kanske inte ska ske i en gudstjänst, men allt ska kunna ske i församlingen. Jag tänker att en snickare kanske inte, det kanske inte alltid funkar att snickaren står här framme och gör sitt under gudstjänsten. Det är lite beroende på om det inte är något speciellt man vill ha i predikan då. Men, eller, va? Vad sa du? Biträdande trummis. Ja, okej. Ja. Ja, det kan det ju bli. Men ni förstår ändå tanken. I kultur, vår kultur, så skiljer vi ofta på, det har liksom varit en skillnad på sanning och skönhet. Men jag tror att de hänger ihop. För i tillbedjan så förenas sanningen om Gud med skönheten i konsten eller i musiken eller i dansen eller i dramat eller i snideriet eller vad det nu är. Och Bibeln börjar ju faktiskt med att Gud gläds över skönheten i det han skapat. Och vi behöver också få ha en del av det. Det kreativa, skönheten. Och tillbedjan ger livet och kreativiteten en riktning. Det kreativa kanske inte i sig är målet. Målet med vårt kreativa, det som vi har fått, är att visa på Gud. Är att upphöja honom. Vi har fått det av den anledningen. Sen kanske inte allting blir så helt självklart. Har du den kreativa gåvan att kunna sitta och sticka, så kanske inte själva stickandet i sig, du kanske inte ser, åh, nu möter jag Gud. Men du vet att när jag sen skickar iväg de här sockarna, eller vad det nu är, till någon som behöver dem, så är det att leva ett liv i tillbedjan till honom. Och ge till andra människor. Så ibland kan det behövas en biolog. Ibland behövs det en predikant. Ibland en dansare, en konstnär eller en teaterapa. För att fler människor ska kunna se och möta Gud. Och någon annan gång så behövs det, som vi har behövt, någon som inreder. Så att människor kan se Gud, eller så att människor känner sig hemma. Eller för att vi ska få fikat här, så finns det någon som bakar. Oftast så är det ju, ibland köper vi in, men det är ändå något som har bakats någon gång. Det kanske inte var lika kreativt när det går i affärerna. Men när det är någon som har bakat här, då är det ju någon som har varit kreativ. Så... Jag vet inte exakt, jag vet en del utav er. En del ser jag liksom att vad den kreativa ådran är hos en del. Och en del utav er sitter säkert här och tänker att jag inte alls kreativ. Jo, det är du. För du är lik Gud. Så det finns någonting i dig som är det. Men det kanske inte är på det viset som du tänker. Du kanske inte är en konstnär. Du kanske inte är en sångare eller... skriver musik eller något sånt där. Men du kan fortfarande vara kreativ. För i första Korintierbrevet 14 och 26 står det. Hur ska det då vara, syskon? Jo, när ni samlas har var och en något att ge. En psalm, en undervisning, en uppenbarelse, ett tungotal och en uttydning. Och låt allt bli till uppbyggelse. Jag tänker att det kan även vara så inom det kreativa. Att var och en av oss har någonting att ge. Är det inte i gudstjänsten, så kanske det är efter gudstjänsten eller före gudstjänsten. Men jag tror att vi behöver att det här att vi är inte åskådare. Vi är kreativa skapelser som Gud vill använda på olika sätt för att visa vem han är. Och... nu vet inte jag riktigt vad jag ska säga mer. Det stod...
Det har varit en jobbig vecka med att hinna få med allting. Men min längtan är ändå att vi ska komma in i det här kreativa mer. Och jag vet att jag har redan skickat ut till några som jag vet hade en längtan att vara med och göra en familjegudstjänst. Därför jag tänker att där kommer vi få se lite kreativitet. Och det är en familjegudstjänst betyder ju alla åldrar. Det är inte så att man behöver stanna hemma för att man är pensionär. Jag tror att det är viktigt att vi finns alla åldrar någon gång. Det är bara att det kanske blir lite mer inriktat på, så att yngre kan hänga med. Eller det blir mycket. Jag har ju min Andreas skrattar, jag vet. Ja, vi äldre kanske också kan hänga med då, ja, precis. Om man är trött eller något så är det lättare att hänga med när det händer saker, eller hur? Ja. Vi ska vara lite i lovsång och tillbedjan en liten stund. Och jag tänker så här, att kanske är det så att någon av er sitter och tänker att nej, men jag är inte kreativ. Låt be Gud att visa vad det är, på vilket sätt han vill använda dig då. Eller så känner du att det här finns i mig, men jag vet inte riktigt vad jag ska göra med det. Men fråga honom. Ser du någonting kreativt hos någon annan? Gå och uppmuntra. Du, det där när du tänkte där med den här inredningen. Eller det där du bakade. Uppmuntra när du ser det kreativa hos någon annan. För att det kan göra att någon annan vågar komma ut i och göra saker. Det finns alltid kreativitet på många sätt. Vi tar och sjunger tillsammans. Vi lovar dig.